Hej allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, den här gången ska jag snacka lite om vad vi ska göra imorgon i skolan. Imorgon så ska vi åka och spela längdgolf. Det blir första gången för mig, det blir roligt. Ja, och för Mohammed också. Ja, och Albin tror jag. Ja. Men vi ska åka med hela klassen och vi ska åka och spela längdgolf. Ja, det blir kul. Ja, imorgon. Ja, det blir kul. Vi åker buss dit. Buss. Ja, det blir kul. Ja. Och ja, det var väl det jag ville berätta. Ja, så är det. Tack för att ni kollade på den videon. Och glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp. Så missar ni nästa video. Hej då.